Hej allesammans och välkomna till två stycken adventskalendrar. Vi är på Sense Collection som är ett otroligt billigt varumärke som finns på bland annat Ullared, Dollarstore, Ekohallen och så vidare. Och det här är deras två manliga adventskalendrar, alltså typiskt manligt kodade eller marknadsfört till män. Whatever. Och det här är The Barbershop som är då lite mer fokuserad på skägg och så gissar jag. Och sen har vi Men's Essential. Och eftersom jag inte har så jättemycket att säga om de här produkterna mer än att visa vad innehållet är, så tänker jag att jag öppnar båda i samma video. Jag har som sagt köpt de här på Ekohallen, men de finns också att köpa vet jag på GKs och de kommer säkerligen komma till Dollarstore, det brukar de alltid göra. Och de här kostar cirka 199 kronor styck. Jag bara börjar med den här som heter Men's Essentials. Och den är väldigt, de är jävla plomberade de här kalendrarna alltså. Nu har jag i alla fall hittat min spatel igen, den har varit borta några videor. Jag tänker inte berätta vad den var, men jag hade lagt den i mitt badrum av någon anledning. Jag hade väl tyckt att det var ett bra ställe att lägga den på. Om du inte vet vem jag är förresten, så heter jag Margareta och jag försöker nu för Gud och fosterland och hela den här grejen öppna den här jävla, oj, kalendern, så slänger vi bort den där då. Så här ser den alltså ut, kalendern. Och jag heter ju då, och hon sagt, Margareta. Och jag öppnade adventskalendern så här år, så jag har redan öppnat över 100 stycken adventskalendrar i år. Och det är för att jag ska hjälpa er att hitta de absolut bästa adventskalendrarna på marknaden, så att ni slipper slösa era pengar på massa skit och kunna ta bra beslut med era pengar helt enkelt. Så nu öppnar vi den här och nu så går det undan. Tryck på prenumerationsknappen om du inte redan gör det. Köp en fin kalender till din partner. Tips. Lucka nummer ett i Men's Essentials. Så har vi fått en beard och face wash. Så det här är alltså till ansiktet och till skägget. Den luktade väldigt mycket man. De är inte så kreativa med sådana saker kan jag säga, på manligt kodade produkter. Tvåa. Softening lip balm. Vem vill kyssa en slapptask? Med andra ord, någon som är torr på läpparna, inte jag i alla fall. Så jag vill mycket hellre att de använder ett läppbalsam. Good for them. Trean har vi här, eller är det något litet pinsett kanske? Man kan ju vara ett jävla geni på det här hörni. Man kan ju nästan tro att det här är mitt jobb hörni. Men snälla, det här kommer bli en så jävla svår kalender att öppna. Ska man behöva göra allt med våld i det här livet? Jag trodde vi hade kommit längre. Men för helvete. Okej. En pincett. Åh jävla vad den var utbud. Vad ska den här rycka för hårstrån? Jag måste testa om den kan greppa någonting ens. Ja, jag vet inte fan. Ja, kanske. En pinneluring i alla fall, fyran har vi här uppe. Remember when? En face gel, det här är en shave gel. De är parfymerade kan jag säga. En shave gel, mycket bra. Femman har vi här uppe, bredvid kompisen. Vad har vi här då? Vi har en pre-shave oil för beard and skin. Den doftade också, kan jag säga. Sex. Får lägga på ett kol om vi ska kunna öppna båda de här kalendrarna i den här videon utan att den ska bli 600 minuter lång. Är det här klisterverken? Oh my god. Det här är som manligt kodat. Tror alla företag jämt att män bara gillar att dricka öl och jag vet inte, hugga ved eller? Let's chill in the beer cave stickers. Lord have mercy, säger jag bara. Jag har inga tankar. Lucka nummer 7. Där har vi en moisturizing body lotion. Till nummer 7, ganska stor förpackning ändå. Jag vill veta, du doftar väl också? Luktar väldigt gott men väldigt, väldigt starkt alltså. Men body lotion till krapen. 8. Vad är det här då? Åh herregud, vad är det här? Alltså ett underlägg eller en doftgrej. Vad är det? Jag vet inte ens. Pass. Pass, pass, pass. Jag vet inte vad jag ska säga. Sjuan har jag här uppe, men gud, med klistermärken. Lägg av! Okej, jag tar det. Nej men gud, det är klistermärken på en motorcykel. Alltså.
Jag vet att standarden för män är rätt låg alltså, men jag vet inte vad ni umgås med för män, men min standard är inte så här låg på män. Varken släktingar eller vänner eller partners eller. Åh, man bara, ah, låt detta adventskalender, jag vill ha klistermärken på en motorcykel. Okej. Hand och body soap. Här luktar det jättegott. En hårtvål alltså. That's okay. 11. Men essential. Det roligaste jag varit med om. Refreshing body mist. Med andra ord, spraya någonstans så du inte luktar som en röv. Lemon och sweet basil. Toarädd, jag luktar den. Herregud. Om Fredrik skulle lukta sådär skulle han aldrig mer få ligga en fucking dag i sitt liv alltså. 12. Softening hand cream. We have a hair cream with lemon and sweet basil scent. Okay. 13. Nagelklippare. Okay. Okay. Det behöver man väl inte alltid än hemma. Tror du jag ska bara klippa av nu här en av mina nya fina naglar? Klick, klick. Ja, ja. Vad ska jag säga? Vad vill ni? Vad vill ni höra? Jag vill höra era tankar nere i kommentarsfältet. Det vill jag det. En kam till ert ståtliga skägg. Kan vi kamma vårt skägg? Mm. Jag kan meddela om att kammen funkar alldeles utmärkt. Bra kvalitetskam. 30 öre kostade den att producera. Mm. Jag får ta den lite. Jag har lite produkt i håret. Men jag vill ha, har jag en knut här? Ja, ja, förlåt. Jag blev distraherad av kammen. 14, 15 är vi på då, hörni. I 15 så har vi bubble bath. Jag älskar att bada. Det gör Fredrik också. Bubbelbad. Också, luktar också rengöringskemikalier. Lord have mercy. 16 då, den är här borta. Jag vet inte vad jag ska säga, hörni. Jag har en moisturizing face balm. Vi fick en face gel innan, eller? Nej, det var body lotion. Det här är alltså en ansiktskräm också med, allting är bara lemon och sweet basil. Det bara är såhär, åh, toarengöring. All the way, woohoo! Motherfucker. Hair och beard shampoo. Som med andra ord, shampoo. Shampoo, shampoo. Tvål har vi fått. Ja, vad ska jag säga? Vad vill ni att jag ska säga? 18. Det här borta. Styling wax. Nu ska vi vara så jävla stylade, hörni. Det ska gudarna veta. Åh, jävla luktar liksom bilbatteri liksom. Mm, det kanske Kara gillar. Bilbatteri. Man bara, ah, snygg doft på dig idag, kompis. Fan, har du använt vårvax? Ja, jo, fan. Hittade det här bilvaxet. Eller liksom. Gjorde jag. Ja. Bilvax. Ja, förlåt. 19. Där har vi en liten sax. What do you want from me? Kan man ju säga. 20. Aftershave balm. Som du har på dig efter att du har rakat. Efter att du har tagit hand om skägget och sen rakat av det. Så ska du använda ett aftershave balm. 20. 21. I 21 så har vi soothing och refreshing shower gel. I samma doft som de andra. Eller den andra. Märker ni att jag har gett upp nu eller? 22, där har jag fått en till sån här som jag inte vet vad det är för någonting. Jag tror inte att det är någon doftgrej, jag tror att det är typ en ölhållare så att den ska vara ring på bordet liksom. Jag förstår ingenting. Jag ska vända på den och läsa på baksidan när jag har öppnat klart. Men jag förstår ingenting. 23, där har vi också en beard och hair styling gel, så en hårgelé. Och sen ska vi då se vad som är i lucka nummer 24 som är en liten lucka. Det är en liten fil eller? Nej, det är en öl, det är en burk. Det är en kapsylöppnare, hörni. Men det är en kapsylöppnare på julafton. Med en mustasch på. Nu ska vi ta reda på vad de där jävla coastersarna var för någonting.
bottle opener, det är det roligaste jag sett. Keychain. Är det här en keychain? Aldrig. Ja, ja, det var säkert den där, ja. Vad är det här? Nail clipper comb. Sticker. Soap body mist. Coaster. Ja, det är en fucking coaster som du ska ha under ölburken alltså. Herregud. Okej. Jag slänger ner den där på marken så länge. Skjuter undan alla de här sakerna åt kanten. Herregud, säger jag bara. Varför? Ja, sen är det då det här, den andra då, och den här är nog lite samma vibe skulle jag gissa. Det här är Cut Shave Trim Advent Calendar. 24 self-care products for gentlemen only. Okej. Jag lägger den ner direkt. Slipper jag bli förbannad. Låt oss öppna lucka nummer ett. Där har vi en barbershop face wash. Fresh and woody heter den. Så en ansiktstvätt. Det är bra så att du inte så du, luktar apa. Lucka nummer två har vi här. Nu ska jag se här. Här har vi lite läppbalsam igen. Samma grej där. Jag vill då inte hångla med någon som har liksom tvärtorra läppar liksom. Jag luktar inte heller någonting. Gud förbjuder, allt måste bara dofta skog eller ingenting. Gud förbjuder att ett läppbalsam i en manligt kodad kalender kan dofta mango liksom. För att, Lord have mercy, jag har så mycket åsikter. Och jag måste ändå hålla mig så jävla lugn och sansad. Hör ni inte vad förbannat lugn och sansad jag är? Herregud. Ah, ja. Det blir bara värre och värre. Det kommer ju inte ha gått över. Den här jävla kalendern är inte heller att öppna. En till pincett. För all del. Den här kanske är bättre än den andra i alla fall. Vi ska se om den här har någon bättre knipförmåga än den förra. Ja, det vet jag fan. Nej. Ta inte upp ett jävla hår så du kan inte göra ett jävla dritt med den här pincetten, hörni. Jajamän. Vad ska jag göra nu då? Öppna nummer fyra såklart. I lucka nummer fyra så har vi såna här saker och ett av såna här kalendrar som jag har skjutit upp och skjutit upp. Och slängt iväg och skjutit upp. Jag slängde iväg den åt helvete. Skjutit upp. Och det är ju för att jag blir ju så jävla provocerad av såna här kalendrar. Body lotion, fresh and woody. Jag vet liksom inte vad den här typen av kalendrar gör. Bara allting vad patriarkatet heter. Mycket, mycket värre hela tiden. Man bara, som man kan du absolut inte bry dig om ditt utseende eller hur du doftar eller något sånt där. Utan det är bara, hej jag har borstat tänderna för 3 veckor sedan. Man bara okej. Kan du använda solkräm också? Nej, jag blir så jävla provocerad. Lucka nummer 5 i alla fall. Hair gel. Det känns som att det är väldigt mycket samma i den här. Det är bara annan förpackning på saker. Men hårfärg i alla fall. Vad har vi här då? En liten barbershop borste. Det här är sån här, ni vet. Man ska lägga på raklödret med liksom. Eller heter det raklödder? Ja, kanske. Okej. Det gör verkligen det. Vad har vi här då? Men ni ville se när jag ser dem. Alltså, ni ville se, jag frågade på Instagram. Barbershop pre-shave oil. Som man ska ha på sig för att inte, jag vet inte. Inte bli torr. Jag vet inte. Lucka nummer 8, den här var också så jävla mycket svårare än den andra att öppna. Den här går sönder bara allting hela tiden. Eller så är mitt tålamod bara on the fucking down low. Sen har vi face cream mask. Vad ska du göra, bubbis? Inte ett jävla dritt kommer du göra. Vatten, alkohol, ihopkloggande, allting. Men jag kommer inte göra ett jävla dritt, hörni. Nej, nej. 9. Är vi på 9? Kändes som att det gick fort, men det är bara för att jag är sur. En ansikts, eller en sån här, ni vet, mörkläggningsmask. Okej, 10. Jag vet inte ens vad jag ska säga längre. Då har vi då kanske en soap, eller? Oj, vad gott den här luktade. Det här är en hårdtvål, du vet, som man kan ha till både kropp och händer. Det luktar faktiskt jättegott. Super dunder gott. 11. Här har vi en body mist. Så ska vi se om den här luktar också då. Rengöringsmedel. Nej, den här luktar faktiskt riktigt gott. Inte kanske en 10 av 10 parfym, men definitivt luktar det godare än den andra jävla toalettrengöringen vi fick i första kalendern. Så hur är det? Handkräm eller? Jajamän. En handkrämeluring har vi fått i den här.
Det är bra, det är bra, det är bra. Pappa. Pappa, pappa. Okej. 13. Vi ser här. En liten nagelfil. Nej, nagelfil hörni. Nagelklippare igen. Precis samma som förra. Alltså identisk. Jag orkar inte öppna mer. Inte det här jättetråkigt? Vem sitter där och tittar? Tittar du verkligen nu? Scrollar du på din telefon vid sidan om när du gör det här? Du tittar på tvn eller hur? Och sen så spelar du Candy Crush. En kam. Den här funkar också alldeles utmärkt faktiskt. Då kan man med. Jag visste det bara att du spelar Candy Crush. Vilken bana är du på vill jag veta då? Lucka nummer 15. I lucka nummer 15 så har vi... Bubble Bath. Och vi... älskar ju bada i det här huset som ni har hört 1000 gånger nu. Så annat än grej bara alltid. 16 och 17 har vi luckorna bredvid. Face Balm. Så en ansikts moisturizer. 17 är kompisen bredvid. Nu jävlar. Shampoo. Fresh och Woody också. Rena ska vi bli. 18 har vi här uppe. Alltså, affär. Det här kan ändå vara fruktansvärt att öppna. Hårvax har vi här. Samma sak där, ska vi se om den doftar bilbatteri. Ja, precis samma bilbatteridoft. Herregud. They're not even trying anymore. Bilbatter liksom. 19. Åh, hörni. Åh. Okej. 20, 21, 22 ligger här uppe bredvid varandra. Nu ska vi se här. Vi har ett aftershave balm. 21 då. Där har vi shower gel. Och sen så har vi hair mist. Vad är skillnaden på en body och hair mist tänker du då? Jag skulle gissa inte någon skillnad. Jag tror att det är olika labels bara. Jag ska bekräfta. Eller dementera. Nej. Det är inte exakt samma faktiskt. Det är någonting litet som gör en skillnad. Det är en ingrediens som är skillnad. Och vad det är vet jag inte. Och ärligt talat, jag bryr mig inte. Vi har 23 och 24 kvar. Jag har aldrig varit så här negativ i en kalenderöppning någon gång eller? Jag är över manliga adventskalendrar eller? Men i alla fall så här tråkiga manliga adventskalendrar. Body peeling. Det är de inte ut grabbarna eller? Luring. Och sen kör vi då 24. Och där i är det då den berömda kapsylöppnaren. Alltså jag kan inte förstå att jag kan inte förstå hur de tänker så här. Undrar vad lucka 24 ska vara. Låt oss ta en kapsylöppnare. Det jag kan säga dock är att barbershop-varianten är bättre på grund av att doften är bättre och det är lite mindre prott. Det är inga jävla klistermärken och inga coasters liksom. Annars är de väldigt väldigt lika. Ärligt talat så tycker jag definitivt att vi kan skippa den här. Vill ni ha en riktigt bra manlig adventskalender? Nu kommer en spoiler. Håll för öronen om ni inte vill höra. Men Rituals är riktigt riktigt bra i år. Jag vet inte om den finns kvar i lager, men den är löjligt bra i år. Alltså Rituals manliga om ni vill ha en bra till era partner eller till er själva. Personligen hade jag skippat de här. Tack för att ni kikade idag. Och glöm inte bara att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag lägger ut massor av mer videor där jag givetvis är lite mer peppig än vad jag är i den här videon. Det är bra, vi hörs allihopa. Hej då!